Så varmt välkomna till det här frukostseminariet som vi på IQ arrangerar, som handlar om vardagsdrickande både ur ett attitydperspektiv och beteendeperspektiv. Jag heter Karin Hagman, för er som inte har träffat mig förut, och är vd på IQ. Som vi skrev i inbjudan till det här seminariet så har ju svensk alkoholkultur länge varit förknippat med fest på helgen, intensiv konsumtion som det kallas när man dricker mycket alkohol vid ett tillfälle. Men nu undrar vi om man inte har blivit mindre fokuserad på både sprit och helgfylla. För vi gör ju en årlig undersökning, vardagsindex, där vi tittar på attityd till vardagsdrickande, och där ser vi att man har blivit mer tillåtande till alkohol på vardagar. Så nu ska vi under 45 minuter prata om hur vi förhåller oss till vardagsdrickande i Sverige, och finns det några risker med det, och hur förändrar man beteenden och så vidare. Jättespännande ska det bli, och roligt att det är så många som är med oss här den här morgonen. Från alla möjliga håll, både geografiskt och yrkesmässigt, så är det en väldig spridning. Och ni som är med, ni kan ställa frågor under seminariets gång, och då vill vi att ni använder våran chatt. Era kameror är påslagna nu, och om ni vill, det är för att det är roligare för oss som pratar om man ser några man pratar till. Men vill ni så kan ni självklart stänga av dem. Men era mikrofoner är avstängda, och det är helt enkelt för att vi ska ha ett drägligt ljud här inne i det här rummet uppe i molnet på internet. Så varmt välkomna allihop, och extra välkomna till våra experter här idag, Sven Andreasson och Niklas Laninge. Och Sven är professor i socialmedicin, läkare, arbetar med behandling på Riddargatan 1 och har forskat mycket om konsumtion, prevention, behandling av alkoholfrågan. Och Niklas är psykolog, författare, föreläsare och numera chef på PBM:s enhet för beteendeinsikter. Det låter ju hur spännande som helst. Jag vet att ni på PBM jobbar mycket med KBT-behandling bland annat. Så jag ser fram emot era olika perspektiv på den här frågan. Men nu tänkte jag att vi ska värma upp både vi som ska prata mest här idag och ni som är hemma. Så nu har vi en uppvärmningsfråga. Har du någon ovana eller vana som har smugit sig på det senaste året under pandemin? Och snart kommer ni som deltar att få upp det som en fråga där ni kan kryssa i. Titta, där kom den. Och medan ni funderar på era vanor så frågar jag dig, Niklas. Har du någon vana eller ovana som smugit sig in senaste tiden? Det blev ju liksom med anledning av detta webbinar, så slog det i mig verkligen att jag stämmer nog rätt överens med era undersökningar här, att det här vinkonsumtionen kanske har gått upp något, så det är väl verkligen en vana som har smugit sig på. Sen nu när jag ser era frågor här, ta sovmorgon lite oftare, ja men absolut. Alltså mitt liv innan var ju att gå upp typ 5 på morgonen och åka tåg någonstans runt omkring i Sverige. Så det har ju verkligen förändrats till det bättre. Vad säger du då, Sven? Jo men just det, sovmorgon oftare, mindre hårda tider att passa. Det blir ju konsekvensen då. Och sen är det en del saker som faller av sig själv lite grann, att man mer utomhus, ja man har ju träffat vänner utomhus mycket mer än förut, tränar mindre, nej det är nog plus minus noll, småäter lite oftare, ja det blir nog så, tittar man mer på serier, vilket det har blivit en annat alternativ att streama mer serier, så följer småätandet med det. Så är det nog. Ja, det där är en annan intressant fråga. Varför måste man äta när man tittar på tv? Det kan jag verkligen känna igen mig i.
Och även att jag tar sovmorgon, för det är ju närmare till kontoret när kontoret är i vardagsrummet än inne i stan. Vi kommer återkomma till hur publiken har svarat. Och jag tänkte att vi tar det om en stund faktiskt, så att alla har en chans att tänka till. Jag ska se om jag tar bort den där så jag ser er igen. Det är bara att kryssa bort den där när man har fyllt i. Som jag sa inledningsvis så har ju vi på IQ under många år faktiskt följt svenskarnas attityd till alkohol i olika situationer och specifikt också till då hur man förhåller sig till att dricka på vardagar. Över tid så visar ju vår undersökning att vi har blivit mer tillåtade till att dricka på vardagar. Och då tänkte jag börja med att fråga dig, Sven. Tycker du att det är förvånande att vi har den utvecklingen? Nej, det är inte förvånande. Utan dryckesmönstret har ju förändrats. Alltså från ett mer uttalat intensivdrickande. Så att när man drack så drack man hårt. Och då mest på helger förstås. Men vi ser ju en markant övergång från sprit till vin och öl som då så att säga, fungerar bättre eller mer naturligt att dricka i mindre portioner oftare. Mm. Och när, om man får ställa en fallfråga där, när gick den här övergången? Alltså, jag förstår att det har skett gradvis, men har det hänt mycket senaste år i den här förändringen? Eller hur har det sett ut historiskt sett? Nej, historiskt sett så är ju det, startskottet kom väl när man officiellt, inte minst från Systembolagets sida, antog det som en policy, att uppmuntra en sån övergång, 60-70-talet, med den fasta övertygelsen då att det var mer hälsosamt att dricka öl och vin än sprit då. Mm. Ja, jätteintressant att vi nu också ser liksom konsekvenserna av den strategiska förändringen som man beslutade då. Vad säger du, Niklas? Är du förvånad över den här förändringen till mer accepterat med vardagsdrickande? Nej, det skulle jag inte direkt påstå. Utan jag tycker att alltså det raster vi har när vi tittar på beteendeförändring, alltså när folk börjar bete sig annorlunda, så tittar vi på liksom, ja men, är det lätt att göra det här beteendet? Blir det gradvis enklare? Och det kan man väl verkligen säga att det har blivit. Alltifrån liksom att det är lättare med utskänkningstillstånd. Det finns fler ställen som serverar alkohol. Det är kanske lättare att hitta ett bra vin, vad vet jag. Det är lättare att hitta nischade öler och så vidare. Alltså öppningstiden är väl mycket detsamma, men jag skulle ändå vilja hävda att, liksom att det har blivit lättare att göra det här beteendet. Och när det blir lättare, ja men då brukar det vara så i regel att folk börjar göra det mer. Och när folk börjar göra det mer så brukar attityderna anpassas efter ens beteenden. Alltså det är väl lite en sån här höna och ägget fråga. Liksom. Hur sker förändring? Är det först att man ändrar attityd och sen så kommer beteendet? Eller är det beteende och sen kommer attityd? Det finns ju många, många studier som pekar på att när vi börjar ändra beteendet så kommer attityderna efter. Så det kanske är det vi ser. En annan sån där aspekt som vi tittar på när det gäller beteendeförändring är liksom hur mycket möjliggörare finns det omkring i vår miljö för det här beteendet. Och möjliggörare är ju verkligen så här normer och kultur och förebilder. Och nu kanske jag lever i liksom någon sorts bubbla här, men jag upplever ju ändå att det finns fler liksom allt ifrån vinkändisar som ska sälja sina viner, rappare som inte längre är rappare utan som är vinentreprenörer, podcast om vin, vinsider i söndagsbilagan, lördagsbilagan etc. Så jag upplever att det finns liksom fler möjliggörare för det här beteendet som ni beskriver. Och med de pusselbitarna på plats så är det ju inte så överraskande att beteendeförändringen sker. Nej, men jag förstår. Och det här tycker jag är otroligt spännande. Jag tänker att du kanske kommer in på det mer, vad som driver vad, attityd och beteende. Men vi kan återkomma till det. Men jag tänkte på att det vi ser nu, det är ju att attityden blir mer tillåtande till vardagsdrickande. Men vi ser ju faktiskt inte att konsumtionen av alkohol går upp i Sverige. Och vad tänker ni kring det då? Du var inne på det, Niklas. Kan inte du fortsätta där med attityd och beteende?
Ja, nej, men precis. Det verkar väl... Alltså, nu är det väl lite vad man har för mental modell här, men jag upplever liksom det här med att platta till kurvorna som vi har pratat om så mycket nu. Det kanske är det som händer här också då, alltså från en riktig helgpuckel till att den då plattas ut och sprids ut i vardagen. Med risk för att liksom repetera mig själv, men det är väl återigen så här, vi ser otroliga liksom möjliggörare för det här beteendet. Och då är det ju liksom inte överraskande att det blir så. Om man ska komma tillbaka till frågan om attityd och sådär, så de flesta frågor som jag arbetar ju liksom inte med alkoholfrågan, utan vi jobbar ju med till exempel så här hållbarhetsbeteenden, allt ifrån vad man köper till hur man reser. Vi jobbar med finansiell hälsa, hur man spenderar sina pengar, med vanlig hälsa, hur man rör sig. Och där ser vi ju liksom i jättemånga fall, återigen, när folk på ett eller annat sätt liksom tvingas att bete sig på ett annat sätt. Man tvingas att betala trängselskatt, eller man tvingas att betala 8 kronor för en plastpåse, för nu är skatten mycket högre. Så ser vi att det är väldigt liksom ofta att attityden kring det här var väldigt negativ inför ett sådant skifte. Men när folk börjar bete sig, när folk börjar betala trängselskatt, när folk börjar betala 8 kronor för sina plastpåsar, när folk börjar åka mer tåg eller resa kollektivt mer istället för bil, ja, men då skiftar också attityden. Alltså, vi har liksom bokstavligen dokumenterat attityd hos bilister kring kollektivtrafik, som i regel är väldigt negativ. Man har mycket fördomar om det transportmedlet. Men när vi liksom får in dem i systemen, ja, men då motbevisas de fördomarna och man tyckte att det var helt okej. Mm. Så det där skiftet, återigen, ser vi väldigt mycket när liksom folk börjar bete sig på ett sätt, så verkar det hända någonting med deras attityder till frågan. Har du någon kommentar där, Sven? Jag tänker just kring alkohol, attityder och beteenden. Nu ser vi ett liksom mer tillåtande attityd, men konsumtionen går inte upp. Vad reflekterar du kring det här? Vi har ett förändrat beteende kring alkohol, eller hur? Mm. Ja, det finns ett intressant undantag, det är de äldre. Där ser vi ju inte riktigt den förändringen, utan där ökar ju konsumtionen. Lite av alla de skäl vi har varit inne på. Alltså, det har blivit mer accepterat, attityden är mer tillåtande för äldre. Och äldre har bättre ekonomi, och det finns en rad andra förklaringar som gynnar de äldres drickande. Men de är ett undantag då från den stora gruppen. Nej, så det är ju intressant. Alltså att tillgängligheten till alkohol, den har ju ökat under de senaste 20-30 åren. Det blir lättare att få tag i alkohol. Alkoholen har blivit billigare i köpkraftstermer. Alltså, man har inte höjt alkoholskatten automatiskt som man gjorde tidigare då, för att parera inflation till exempel. Så det är ökad tillgänglighet, men ändå inte ökad konsumtion. Och särskilt intressant är det bland unga människor då, där vi tvärtom ser en ganska brant minskning då. Utan det är andra krafter då som vi har lite svårt att sätta fingret på, som är på gång också då. Vi vet ju historiskt att alkoholkonsumtion går i vågor, och det är bäst studerat bland unga människor att vi har haft vågor med väldigt kraftigt drickande under ett antal år. Sen går det ner, men efter något eller ett par decennier så ser man en ny våg, lika oförklarlig som den första. Och det är globala vågor, så att det ser likadant ut i Nordamerika, Australien och Europa. Mm. Jag tänkte på, jag tror att jag har lärt mig från dig faktiskt, apropå det här med äldre, att man dricker som sin generation sen. Är det inte så att vi nu har en generation äldre där, som har liksom en bakgrund som uppvuxna på 60-70-talet med festande och så? Och vad skulle det säga då om den här generationen unga som vi har idag, liksom, om man skulle sia framåt då? Du säger att det kommer i vågor, kommer det fortsätta vara så, eller kommer vi... Tror du att vi kommer se den här hälsosamma trenden för en lång tid framåt? Svår fråga, men
Ja, alltså det är inte bara, vi talar här om så kallade kohorteffekter, alltså att man är född i en årsgrupp, en kohort som sedan följs åt under åren förstås och tar med sig då de formgivande skedena som de varit med om då. Men det är inte bara det som styr konsumtionen, utan det är ju samhället i övrigt också. Och alkoholpolitiken trumfar faktiskt kohorteffekter. Alltså om man höjer priset på alkohol, då minskar konsumtionen oavsett vilken kohort man tillhör. Så att man inte är slagen till slant till följd av detta. Men allting lika, allting annat lika, då kan man nog räkna med en sån effekt att den nuvarande unga generationen kommer nog ta det lite lugnare i framtiden. Vi har två spännande frågor här i chatten. Jag tänkte börja med en fråga som jag tänker skulle kunna vara någonting för dig, Niklas. En fundering om Systembolaget som handlar om man hade mindre förpackningar. Skulle man dricka mindre då också, tror du? Ja, du, det var ju en bra... Ja, alltså... Spontant så vore ju nog så. Man skulle vilja testa den hypotesen förstås, men det är ju ganska tydligt så att är alkoholen slut hemma så går det inte att dricka mer. Och har man en mindre flaska vin så tar den slut snabbare. Det man ju vill undersöka där är, börjar folk köpa två mindre enheter, liksom lura sig själv. För att man tänker att det ska man ta med tidigare. När det gäller, alltså, jag har inga erfarenheter kring just experiment kopplat till det där och alkohol. Men om man tittar på liksom matbutiker så ser vi ju liksom, alltså, förbjuder man rabatt på multiköp. I Frankrike har man till exempel infört det på färskvaror som ett sätt att motverka matsvinn. Så om man inte liksom kan köpa tre billiga avokados, ja, men då köper folk bara en avokado och så konsumerar de den, medan på den tiden man kunde köpa tre avokado till priset av två, då slängdes det mycket mer avokado. Så jag tycker att det är en intressant hypotes helt enkelt att så här, ja, men folk tar med sig mindre mängd in i hemmet, således borde ju konsumtionen gå ner. Men man vill ju verkligen innan man rullar ut en sån idé, skulle man ju vilja testa vad händer, hur beter sig folk i praktiken. Är det snarare att folk säger till sig själva, men då köper jag två små flaskor, så har jag en till denna helg och en till nästa, men i praktiken så dricker de upp båda på fredagen eller på lördagen då. Men det är inte det är en rimlig hypotes. Ja, det finns ju små flaskor på Systembolaget också, så det är ett medskick till dem då, att de kanske skulle fronta dem mer, prata med dem. Nu, jag känner att tiden springer iväg, men vi har två spännande frågor till Sven. Jag tänker att du kanske kan försöka få ihop svaret till ett. Det ena handlar om konsumtionen. Om konsumtionen är lika men äldre dricker mer, vilka dricker mindre? Unga dricker mindre. Och står de för hela minskningen eller ser man minskningen i andra grupper också? Och sen har vi en fråga om ungas drickande, Sven, de här frågorna av drickandet, de här vågorna som du pratar om, ser man dem globalt? Det vill säga, går drickandet ner bland unga överallt eller har andra länder en uppåtgående trend när vi har nedåtgående? Just det. Men alltså, den äldre gruppen är ju fortfarande betydligt mindre personer och deras konsumtion har ju varit ganska blygsam, och när den ökar så är det fortfarande inte till jättehöga nivåer. Men det intressanta är att trots att det är relativt små grupper och relativt små totala mängder alkohol så tar det sig ändå uttryck i skadestatistiken. Så vi har en ganska kraftig ökning i alkoholrelaterade dödsfall bland 65-plussare som vi inte ser i någon annan åldersgrupp. Så det får effekt, även om det totala antalet litrar i Sverige är ganska litet i den åldersgruppen.
Och det ungas minskade drickande är ju ofantligt mycket större då. Unga och medelålders kan man säga. I mycket, mycket större grupper och större effekt. Ja, det här globala är ju fascinerande, för det är ju så att man ser det som ringar på vattnet, att trenderna är globala. Lite svårt att datera om det är någon som börjar och sen någon som följer efter, eller om allt sker samtidigt. Utan det verkar finnas någon slags global ungdomskultur som driver detta. Alltså det minskade drickandet som ersätts av andra aktiviteter då. Tack, vi har en otroligt spännande chatt på gång också tycker jag, där vi kan svara varann och spännande studier läggs ut och allt möjligt. Men jag tänkte faktiskt att vi ska gå vidare. Det kom också en fråga om gårdsförsäljning. Jag tänker att vi pausar den lite för att hålla oss till det här temat om vad dödsdrickande för nu, så ser vi om vi hinner med den på slutet. Vi har också fått frågor innan seminariet också från er som ska lyssna, så att vi har mycket att klara av så att säga. Men jag tänkte sen att vi skulle komma in på själva konsumtionen vardagsdrickande. I våran vardagsindexundersökning så svarar ju över 4 av 10 att de tycker att det är okej att dricka alkohol mer än 2 vardagar i veckan. Och då undrar man ju över det själva drickandet, alltså hur farligt det är med vardagsdrickande egentligen. Vad säger du sen? Det är naturligtvis inte farligare att dricka på en onsdag än på en lördag, utan det är ju hur ofta det blir. Och 2 gånger i veckan är inte så ofta, utan det är ju om det blir en vardaglig företeelse i ordets vanliga bemärkelse. Alltså frekvensen. Och med frekvens, tät konsumtion, då ser man ju en koppling till beroendeutveckling. Så att rådet vi har, förutom antal glas per vecka som man ska hålla sig under, är också att undvika dagligt drickande. Just det, för man kommer in i en vana som kan på sikt ge ett beroende, om jag förstår dig rätt. Ja, precis. Till en början enstaka glas kan bli flera glas och till sist många glas om man etablerar en sån vana. Mm, jag tänkte fråga dig där, Niklas, om det här. Jag vet att du jobbar med den typen av frågor, att förändra beteenden och ändra beteenden och att komma in i beteenden. Vad får du för tankar när du lyssnar på det här med vardagstryckande och förändrade beteenden? Nej, men jag tycker det rimmar ju, hur jag ser på saken, givet min expertis, rimmar ju väldigt väl med det som Sven beskriver. Alltså, det är ju i regel jättesvårt att skapa liksom nya vanor. Det vet vi väl allihopa liksom, att det är jättesvårt att skapa hälsovanor eller liksom intellektuellt stimulerande vanor eller allt vad det kan vara. Det som krävs är ju liksom att det är lätt att göra beteendet och att vi håller på med det upprepade gånger under flera tillfällen. Och när man väl har gjort det, jo, men då sitter det ju, och då blir det en vana, då blir det nästan per automatik. Och då blir det ju helt plötsligt ganska svårt att få bort den vanan. Och det är ju exakt det som Sven beskriver här med drickande. Ja, men börjar man dricka 1, 2, 3 dagar i rad, även om det är små mängder, alltså till slut så blir det en vana att när man tänker mat, då tänker man kanske per automatik att man också ska ha ett vin till. Och helt plötsligt så ska man alltid ha ett glas alkohol med vanan. Eller helt plötsligt med. Jag tror att det går fortare än vad man tror. Och det är väl fler än jag som känner igen sig i den här, liksom, vad ska man säga, alltså baksmällan efter semestern med semesterdrickandet. Det är ju liksom en term som vi alla har upplevt, att det kanske blir en och annan enhet nästan på daglig basis när vi har semester. Och alla vet ju att det är, alltså alla vi vanliga människor som stiger upp tidigt på morgonen och är med i ett webbinar, till och med vi har ju upplevt, ja, men det är någonting som är lite halvmärkligt sen när man går tillbaka till den vanliga jobbvardagen och det inte längre är en, vad vet jag, en jordkällare full med vin och öl eller vad du kan tänka sig vara. Och det är väl precis det förfarandet som Sven beskriver här. Och när vi är där, då är det ganska svårt att ändra vanor. Lyckligtvis så handlar det ju fortfarande om att man måste ta sig någonstans och köpa alkohol för sina surt förvärvade pengar
och föra det till hemmet. Men som vi redan har pratat om i början, det beteendet, tröskeln för det beteendet blir ju lättare. Alltså det är ju inte bara Systembolaget man kan köpa alkohol längre inom EU. Det vet ju alla ni om. Det kan ju liksom komma hem alkohol till en, till och med från Systembolaget i och för sig också. Så tröskeln är ju lägre än någonsin, och allt pekar på att den kommer bli ännu lägre. Det inte händer något med priserna förstås. Den bild jag får upp i huvudet, vi pratade i början av det här webbinariet om det här med att jag tittar mer på tv-serier på sistone när man varit hemma. Jag ser ju väldigt mycket på brittiska tv-serier, särskilt deckare. Och då kommer ju alla de här kvinnliga detektiverna, de kommer hem efter en hård dag på jobbet. Och det första de gör är att de går till kylen och häller upp ett stort glas vin till sig själva. Om det då var influencers, vi jobbar ju mycket med influencers här på ICA. Om det var influencers som jag påverkades av, då skulle jag börja tänka, ja men verkar inte väldigt härligt det här som de gör. Men det finns ju väldigt stora risker med det. Och det pratar man ju inte om så mycket i de där härliga tv-serierna. Niklas, jag vet att du förut har pratat om att det finns tre variabler för förändrat beteende. Kan du inte berätta om dem? Ja, men absolut. Och då är vi ju liksom i den första, alltså det du precis beskriver, det är ju det, på engelska brukar vi prata om det som opportunity, alltså möjliggörare. Jag var inne på det lite i början. Så de tre variablerna är egentligen liksom förmåga, möjliggörare och motivation. Det låter nästan bättre när man säger på engelska, men vi håller oss till svenska. Och det du beskriver nu är ju en typisk möjliggörare, alltså en liksom förebild. Och jag vet att det finns ju många där ute som så här hymlar med ögonen när man pratar om liksom karaktärer i tv. Kommer de ha någon effekt på våra beteenden? Men de har det. Alltså det är en typ av möjliggörare. Vi ska inte förringa det. Jag menar, influencer marketing hade ju inte funnits om det inte vore så att vi liksom apade efter personer vi ser upp till. Så möjliggörare kan vara just det. Alltså hur beter sig förebilder? Hur beter sig personer i vår omgivning? Vad är det för liksom rådande normer i vår ingrupp? Det är en typisk möjliggörare. Sen är ju möjliggörare, har man tid, har man pengar, har man liksom prompts och triggers. Och där är det ju återigen liksom, ju mer reklam det är för någonting, desto fler prompts, alltså desto mer möjliggörare. Och således blir det lite liksom mer motiverande att utföra beteendet. Sen har vi det här med enkelhet som jag redan varit inne på, liksom. Är det lätt att utföra rätt beteende? Har vi kunskap? Har vi förmåga? Har vi den fysiska förmågan att ta oss till butiken? Den behöver vi ju knappt längre när man kan näthandla alkohol i liksom, valfri app. Så där har det ju verkligen blivit lättare. Och sen har vi det här sista med motivation. Och vi jobbar sällan. Det är väldigt få av våra projekt som är så här motivationshöjande projekt. Vi jobbar med ganska svåra beteende för att vi ska få liksom barn och deras föräldrar att röra på sig, vi ska få reumatiker att ta pauser, vi ska få unga vuxna som har kommit till Sverige för 5 år sedan att söka vuxenutbildning. Vi jobbar med jättesvåra beteendeförändringar, men det är sällan det är så att personerna i fråga är omotiverade. Alltså det är snarare de här två andra variablerna som jag precis nämnde, det är där det brister. Det är för svårt eller det finns inte tillräckligt med möjliggörare. Finns det fler möjliggörare och är det lätt att göra beteende, då blir folk nästan per automatik mer motiverade att göra beteendet. Så man ska inte förringa motivation helt. Det är en pusselbit i beteendeförändring, men det är inte den viktigaste enligt min erfarenhet. Så det är de tre parametrarna som vi arbetar utifrån och som vi tittar på när vi tittar på beteenden. Ja, men jättespännande för oss som alla vi som jobbar med beteendeförändring att fundera utifrån de där tre variablerna. Jag tänkte, Sven, du sa ju här tidigare att ja, men det är ju inte farligt att dricka på en onsdag än en lördag. Kroppen har inte den typen av tidsuppfattning. I Sverige jobbar vi ju med det här med rekommendationer för låg riskkonsumtion. Jag vet att det finns olika varianter av det där som går runt, men varför har vi det här med risknivåer? Och är det ett bra sätt att tänka kring sitt drickande generellt, tycker du? Det kan man verkligen fråga sig. Därför att när man gör undersökningar i befolkningar så visar det sig att det är väldigt svårt att få ut det budskapet. Vad är ett standardglas? Ingen har en aning. Gjort studier både i England och Danmark och så. Så att
det är en utmaning. Men tanken är ju god, alltså att man beskriver en nivå på konsumtionen som ökar risken för hälsoproblem. Och då har det varit liksom en utveckling där de här nivåerna med stöd av forskning då gradvis har sjunkit. Så att vi har fortfarande en i Sverige ganska hög nivå jämfört med länder som England eller Holland eller Australien. Och våra myndigheter är lite tröga, tycker jag, i att fånga upp det där och justera ner. Men logiken är väldigt enkel. Varje extra glas man dricker per vecka ger en liten ökad risk för skador och sjukdomar. Och därav det här budskapet. Mm. Är de här nivåerna liksom kontroversiella på något sätt? Jag vet att det finns olika siffror som är... Nej, det har inte jag upplevt, utan mer att det är ett trögt maskineri att få myndigheter att tillsätta kommittéer och arbetsgrupper, och sen ska det dras i olika nämnder och så vidare innan det blir en offentlig produkt. Så vi dras fortfarande med lite gammalmodiga gränser i Sverige då. 14 glas per vecka för män och 9 glas per vecka för kvinnor. Medan den internationella utvecklingen framförallt sänker gränsen för män. Och det är en intressant detalj att män tål ju inte alkohol bättre än kvinnor, utan möjligen tvärtom, att män far mer illa av samma konsumtion som kvinnor. Och det kanske psykologen har lätt att förstå, att män är mer risktagande och beter sig mer korkat och blir ännu mer korkade när de dricker alkohol jämfört med kvinnor då. En jättespännande inlägg här i chatten är ju från Pernilla: för att underlätta öka kunskapen om standardglas, kanske förpackningarna skulle märkas med hur många standardglas de innehåller. Det tycker jag var en jättebra idé från dig, Pernilla, faktiskt. För att jag håller med, det där är väldigt svårt för oss som jobbar med kommunikation också, att prata om de här glasen. Och hur ska man tänka där, Niklas? Varför tar vi inte till oss den här kunskapen? Vad är det vi gör fel? Alltså, det är ju som Sven säger, det är svårt att veta vad ett standardglas är, men skulle man kunna göra det enklare eller bättre? Vad tänker du? Jag tror att Sven liksom sätter fingret på alltså hela myndighetsförfarandet och den apparaten är, det finns en liksom inneboende tröghet i att ändra sådana här saker. Alltså vi arbetar ju experimentellt, alla våra insatser handlar ju om att göra experiment med saker. Vad händer om vi, ja men till exempel som Pernilla föreslår, vad händer om vi i två systembolag, då märker vi upp alla varor där vi sätter standardglas, och så på något sätt fångar vi in hur det påverkar vardagskonsumtionen. Det skulle vara extremt komplicerat förstås, men man vill ju undersöka. Men det är ju liksom inte riktigt så systemet är riggat, alltså inte systemet som i bolaget, utan systemet som det vi verkar i, är ju liksom inte riggat för att göra den typen av tester, utan det är precis som Sven säger. Okej, det ska en ny märkning, så är det väl någon lobbyorganisation som ska in och peta i det också, och så vad som trodde skulle vara ett ganska lätt experiment för att undersöka en viktig fråga tog 18 månader innan vi ens fick godkänt. Men jag hoppas att vi rör oss mot en struktur där vi kan vara liksom lite mer flexibla, så som vi kan vara inom mat. Alltså vi arbetar med flera matbutikskedjor. Där kan vi faktiskt komma in och testa lappar och skyltsystem och förpackningar för att påverka konsumtion på olika sätt. Så jag hoppas ju att vi skulle kunna komma in och göra någonting liknande här, och inte bara i liksom miljön, den statliga miljön där det säljs alkohol, utan också utskänkningsställen. Det vore också intressant att se hur kan man påverka hur mycket folk dricker, vad folk dricker i de kontexterna. Kanske finns mer flexibilitet där. Men jag tänkte på det här, man vänder sig ifrån liksom,
systemet till individen. Varför har vi så svårt att ta till oss information vi inte vill höra talas om? Nej, men alltså dels så jag har en väldigt liksom positiv människosyn, så jag skulle nog vilja hävda att de flesta har ganska bra koll på risker och så, att man vet om att alkohol det är inte läsk liksom. Och läsk är inte vatten och så vidare. Jag skulle säga att man har en ganska bra koll på det. Det vi ser gång på gång är ju liksom att information och kunskap är en sak, hur vi beter oss är en annan sak. Är det liksom väldigt lätt att agera i raka motsatsen till det vi kan? Alltså är det lättare att slösa istället för att spara? Jo, men då kommer vi slösa. Är det lättare att ta ett blankolån än vad det är att sätta in sina pengar på ett sparkonto med rimlig avkastning? Ja, men då kommer folk ta blankolån. Är det lättare att dricka ett härligt uppskattat italienskt vin till middagen hemma än vad det är att liksom, ja, vad vet jag, dricka någonting annat eller ut och springa i löpspåret eller vad det skulle kunna vara för konkurrerande beteende till det? Ja, men då kommer vinet att vinna, även fast vi vet om att ja, men det här är ändå en del av en slippery slope, potentiellt en slippery slope. Så det är väl det jag skulle liksom vilja säga, att så här, ja, men det vi bär med oss när vi går in i butik eller när vi handlar på nätet, alltså det är inte så närvarande i situationen. Och här får man ju ändå verkligen ge Systembolaget cred att det är en butik som liksom inte är designad för att få folk att agera på nycker, utan det är en butik som liksom uppmanar lite mer långsamt tänkande, inte försöker skapa impulshandlande, inte försöker locka och pocka för mycket. Och det är ju bra, men Systembolaget har ju som alla vet konkurrens numera. Ja, men du, tack. Jag tänkte vi skulle prata, Sven, det här med drickande och hur mycket vi dricker och våra risknivåer. Är vi duktiga på att uppskatta hur mycket vi dricker? Eller har vi inte, jag hörde någonstans, jag vet inte var, att vi var sämre på att uppskatta hur mycket det blev när vi vardagsdrack lite då och då än när vi faktiskt drack på helgen. Men generellt, är vi duktiga på att uppskatta hur mycket vi dricker? Inte särskilt, nej. Det gör ju att det är väldigt svårt att med survey, alltså frågeformulärundersökningar, få vetskap om konsumtionen. Utan däremot är vi väldigt bra i Sverige på att just besvara den frågan. För här har vi i många år gjort månatliga undersökningar, intervjuundersökningar, där vi frågat tusentals svenskar hela tiden hur mycket de dricker. Och sen jämfört det med den försålda alkoholen. Och då verkar det som svenskarna häller ut hälften av all alkohol de köper. Därför så ser svaren ut. Man rapporterar ungefär hälften av det som säljs i Sverige. Och det är faktiskt inte unikt svenskt, utan det ser likadant ut i andra länder där man gjort motsvarande studier. Så självrapporterad konsumtion är inte särskilt tillförlitlig. Däremot kan möjligen mönstret i drickandet och kopplingen till problem och så vidare, så det är inte värdelöst så, men det ger inte någon bra indikation på hur mycket konsumtion man har i ett land. Jätteintressant. Hörrni, tiden springer iväg och nu har vi 5 minuter kvar ungefär av det seminariet, och då skulle jag vilja ta upp några av de frågor som vi fick skickade till oss inför det här webbinariet. Och då tänkte jag så här, en fråga handlar om: hur skiljer sig dryckesmönster mellan olika grupper? Vi har varit inne på ålder, men till exempel kön, socioekonomi, utlandsfödd, mellan liksom storstad och landet och så. Vad säger du där, Sven? Man tittar på annat än ålder. Ja, just det. Ganska lite kunskap. Jag tänker in vilka studier som beskriver det. Så man kan ju tänka sig att det är stora skillnader i olika yrkesgrupper och olika sociala sammanhang. Alltså släktmiddagar kontra kompisträffar. Det finns en självklar differentiering där. Men däremot, nej, jag kan inte säga att jag har sett några bra studier som drar slutsatser av det. Nej, men att män dricker mer än kvinnor i Sverige, det är vi väl ganska säkra på. Ja, dubbelt så mycket. Det kan vi säga. En fråga som jag vet att du har mycket tankar kring som har kommit till oss innan, det är
Hur ställer ni er till att läkare saknar kunskap att fråga om alkohol vid läkarbesök? Vad tänker du kring det sen? Ja, men så är det. Alltså, alkohol uppfattas ju som en lite jobbig fråga. Och man känner sig inte alls säker på att kunna hantera följdfrågor. Alltså det är okej, jag frågar hur mycket dricker du? Och så kanske patienten säger, åh vad bra att du frågar, jag har varit orolig för mitt drickande jättelänge, kan du hjälpa mig med det? Och det kan ju inte doktorn. Och därför undviker man att ställa frågan. Och då tror vi att vi kan rusta läkarna med bra men enkla verktyg att kunna hjälpa människor som har det här problemet. Och det är den utveckling vi arbetar ganska mycket med just nu. Men utgångsläget är svårt. Alltså att man som läkare undviker att ge sig in i områden som man inte har expertis på. Jag fick bara, förlåt Karin, men jag fick en association där. Jag arbetar en del med Cancerfonden och deras, ja, en generalsekreterare för några decennier sedan pratade just om det. En liksom lobbyinsats som hon var mest stolt över, och det var liksom att de hade fått in i mödravården att barnmorskorna frågade då de gravida mödrarna huruvida de röker eller inte. Alltså det blev liksom en standardiserad fråga, och svarade mamman ja på det, då bara checkade man in en låda, och då fick då mamman per automatik liksom erbjudande att sluta röka program. Så det gav liksom inte barnmorska mer arbetsuppgifter, men frågan, man fick in att frågan ställdes, det blev standard. Och hon menar att det bidrog liksom markant till att rökandet bland gravida minskade. Och jag är nog villig att ta henne på orden på det. Men det beskriver ju, det är väldigt mycket det som Sven beskriver, att det är den typen av sådär, så här frågar ni och då händer det här. Har ju bevisligen gett effekt inom andra beroende frågor. Så, ja, jag blev lite peppad. Motsvarande effekt har ju fått med alkohol också i barn- och mödrahälsovården. Men där faller det i god jord. Så att det är ett välkommet budskap på något sätt. Ja, men precis. Och vi vet ju, inte minst från IQs sida kan jag säga, hur svårt det är att ställa frågor om andras alkoholvanor, även om det i privata sammanhang eller då som läkare eller så. Så jag måste göra reklam för vår nya tjänst då, Alkoholsnacket, som handlar om, det är en digital tjänst om hur du tar upp frågor kring alkohol med, om du oroar dig för någon annans alkoholvanor, både med närstående eller arbetskamrater eller så. Fick jag det sagt också. Vi var inne på cancer förut och vi har fått en intressant fråga just när det gäller alkohol och cancer, att det är väldigt få som känner till den kopplingen, och just nu är det ju till exempel cancermånad, eller vad man säger. Vi pratar mycket om cancer just nu på hösten, och det här är en fråga som jag tycker att vi kan jobba mycket, mycket mer med, just kopplingen mellan alkohol och cancer, och vi svenskar är faktiskt har sämre kunskap om den kopplingen än man har i andra länder. Så det är ju någonting som vi som jobbar preventivt verkligen måste prata mer om. Men tiden rinner ifrån oss lite grann. Så jag tänkte bara att ni skulle få skicka med ett sista medskick, Niklas och Sven. Så Niklas, om vi börjar med dig då. Ett kort svar på den här svåra frågan. Hur tränar vi oss på att bli mer medvetna kring vad som påverkar vårt eget beteende? Så vi som lyssnar idag kan träna lite. Jäklar. Nej, men jag skulle väl, alltså på temat med det här liksom möjliggör och sånt, skulle väl liksom, ja men kanske studera lite din en vardag. Och se liksom, ja men ta sociala möjliggör, det vill säga personer i din omgivning. Vad är det för beteenden de promotar? Alltså det är inte för att de är influencers och får betalt för det, utan för att det liksom kanske är en del av deras livsstil, eller det är någonting som verkar liksom, man får positiv förstärkning, det vill säga man får beröm och positiv feedback för. Undersök lite, så här, vad är det som promotas av personer i min sociala kontext? Med en liten studie. Jättespännande, ja, spännande tycker jag. Och Sven, då får du svara kort på den här svåra frågan.
Hur undviker man att glida in i ett beroende om man skulle vara rädd för att göra det? Ja, det är utmaningen. Och vi brukar säga att det finns ju massor av människor som är medvetna om att de dricker för mycket. Många fler än vi tror. Och vi säger att utmaningen är ju att ta kommandot. Det vill säga att inte längre leva på autopilot. Man bara glider på, va? Utan man fattar medvetna beslut. Jag är inte nöjd med det här, därför sätter jag mig ner och gör en plan. Och det kan gälla att träna eller att ändra sina matvanor eller så, men också alkohol. Sitt ner, gör en plan, bestäm hur många glas i veckan du tycker det är okej att dricka. Börja registrera din konsumtion. Väldigt fyrkantiga till synes råd, men väldigt effektiva också. Så att det ser jag som den stora utmaningen. Det är att gå från allmänt tänkande och missnöje till konkret handling. Ja, men det där var väl fina avslutningsord, tycker jag. Ta kommando över ditt liv och sluta leva på autopilot. Fatta tydliga beslut för dig själv. Och nu kommer jag lägga ut också våran undersökning som vi gjorde i början här om vilka vanor och ovanor som vi hade tagit till oss. Nu kommer svaret. Spendera mer tid utomhus var den vana som vi hade lagt oss till med. Och det är väl en alldeles utomordentlig vana som vi ska hålla kvar vid, såklart. Hörni, otroligt stort tack för idag. Roligt att så många var med oss. Hör gärna av er till mig eller någon annan här på IQ om ni fick några frågor efter det här seminariet. Så hörs vi snart igen. Och jättestort tack till Niklas och Sven, såklart. Hej då. Hej då. Ha det bra allihopa. Hej.